så hoppas jag att ni ser den. Men innan jag börjar prata då, så tänkte jag bara säga att detta är ett hop, jag har gjort en presentation, det är ett hopplock av lite bilder. En del är på svenska, en del är på engelska, så jag hoppas att det är okej för er. Ni får ju jättegärna ställa frågor, men gör det på chatten så kan Arne läsa upp dem sen, för han är lite master av kvällen. Och det jag kommer prata lite om, det kom fram i ett samtal med mig och Arne. Det var lite, vem är jag? För att jag har inte träffat många medlemmar, mycket beroende på den situation vi har haft i samhället med covid-19. Jag ska prata lite kort om min relation med Chalmers. Och sen lite om Chalmerska Ingenjörsföreningen från min synpunkt då. Och sen lägger jag lite mer tid på den industri jag kommer ifrån, fordonsindustrin, och det blir väldigt mycket då fordonsindustrin i Västsverige. Och sen tänkte jag avsluta med en liten teaser kring ett känt varumärke, varumärket Volvo. Så det kommer jag dra igenom lite, och jag kommer att börja då prata om vem är Paul. Jag såg lite namn här, så ser jag att jag hade med mig lite gamla kollegor och medarbetare, så de kanske kan svara bättre på detta än jag. Men jag är en M83 och jag är inflyttad göteborgare, för jag är uppvuxen i Småland. Jag är gift med Maria, har tre barn i den åldersordningen som det är, Josefin, Märta och Elias. Och de är lite spridda runt om i världen idag. Josefin, hon har varit utomlands i 10 år, men hon har faktiskt flyttat hem till Göteborg, vilket Maria och jag tycker är jätteroligt. Eftersom Märta är bosatt i USA och Elias, han har flyttat ner till Stuttgart för att göra sitt sista år på sin master. Så jag har lyckats med en chalmerist, och det tycker jag är ganska bra. 30% rätt. Och han är maskinare också, det glädjer ju hans pappa. Jag är en mångårig Volvoit. Jag har 36 år i bolaget. Det har inte varit min enda arbetsgivare. Under slutet av 80-talet så jobbade jag för ett tyskt kemikonglomerat, Högst AG, som valde fel strategi och inte finns längre. Men hjärtat, det slår för Volvo, i detta fallet Volvo Cars. Privat är jag ett stort ishockeyfan, och det beror lite på var jag kommer ifrån. För ibland när folk frågar mig var föddes du, så säger jag Rosenlundshallen i Jönköping. För det är där jag kommer ihåg i stort sett alla mina barnminnen, och det var när Huskvarna spelade ishockey där. Huskvarna som sen gick ihop med Vätterstad och skapade HV71. Och det beskriver väl mig då, att jag är ett hockeyfan med lite bekymmer, som HV åkte ut i elitserien i förra säsongen och spelade i Allsvenskan denna säsongen då. Men de kommer komma tillbaka. Men jag följer dem med hjärta där också. Lite intressen, så ni får en känsla för sånt också hos mig då. Jag är jätteförtjust i att åka skidor, och då pratar jag utförsåkning. Och jag har bestämt mig för att bli skiban någon gång i livet, för jag tycker det kan en 60-plussare bli också. Det behöver inte bara vara 20-åringar som gör det. Jag har några sajter jag vill checka av. Jag är väldigt fascinerad av vin. Och för mig så är det är ju material och process i ett samspel med väldigt många ogivna förutsättningar, om man säger så. Det är väldigt svårt. Och sen är det väldigt gott. Så jag har tänkt utbilda mig till sommelier nu på gamla dagar också. Och sen tycker jag väldigt mycket om människor. Jag tycker om att umgås med människor och vara med människor. Jag kan igen säga då, jag är ganska trött på Teams och Skype och Zoom och sådana saker. Det är betydligt trevligare och roligare att träffa människor. Jag sa att jag var en mångårig Volvoit. Jag lämnade faktiskt min anställning. Så jag är en tidig pensionär, om jag får skoja lite och säga det. Det gjorde jag i somras. Men jag har inte lämnat förvärvslivet. Jag jobbar kvar på lite andra sätt med en fot i Volvobolagen. Och jag är lite spretig i det jag gör. Men jag jobbar med rådgivning och lite styrelsearbete i ett känt lärosäte, kan jag väl säga. Lite svensk mekanisk industri i några techbolag. Och sen är jag väldigt aktiv i ett joint venture mellan Volvobolagen, och jag kommer tillbaka till det lite senare i min presentation. Och så försöker jag vara aktiv i ett antal ideella föreningar, varav en är känd för er då, och det är Chalmerska Ingenjörsförening. Det är kort lite vem jag är. Jag är en sent 50-talist, 62 år fyllda. Om jag då hoppar till
till mig och min relation med Chalmers så brukar jag säga att den är väldigt viktig, för den har format mig. Den är och var en viktig del av livet, för att under den perioden så gick man ju från att vara ungdom till att bli vuxen. Jag fick ett antal gåvor, och den starkaste gåvan tycker jag det är livslång kamratskap. Merparten av mina närmsta vänner är mina gamla Chalmerskompisar. Jag tycker det är också någonting som man ska bekräfta, det är stort. Under åren på Chalmers så fick man ju någon form av riktning till var någonstans i arbetslivet man vill. Det tycker jag också var en gåva som på något sätt stärker relationen med skolan. Och sen tycker jag att jag blev en fena på biljard. Det var väldigt enkelt på min tid att springa upp i kyrkan och spela biljard. Så det, där fick man chansen att träna på det. Det kanske man inte har så jättestor nytta av i livet, men ibland har man det och det är ganska roligt. Och sen med examen från Chalmers, om jag fortfarande kommenterar så här, de åren, studieåren, så blev ju det basen för en livsutveckling. Och jag tänker så här, hade jag inte gått på Chalmers eller varit chalmerist, då hade inte jag hamnat i livet där jag är. Jag hade inte fått de möjligheterna, utan jag hade haft ett annat liv. Min Chalmers-examen, ja, den är faktiskt, det var min bas för min livsutveckling under mitt vuxna liv. Jag hade 4 jätteroliga år. Jag var inte aktiv i kåren, men jag var en stark nyttjare av det som bjöds, som behövs också. Sen under min tid på Volvo Cars då, så fick jag ju ett arbetsgivarbehov av att ha ett starkt umgänge och en god relation med skolan. Jag tycker att det har jag haft under väldigt många år. Jag tycker att min arbetsgivare då, Volvo Cars och Chalmers, jobbade väldigt bra ihop när det gällde många saker. Och jag vet att vi hänger i där nu, men det är nya människor. Men det är fortfarande bra relation. Under den tiden så fick jag ett väldigt starkt intresse av utbildning, och det har jag faktiskt fortfarande, och det gjorde mig aktiv både i internationella skolan i Göteborg, där jag har suttit som styrelseledamot under ett antal år, för jag tycker att den är viktig för Göteborgsregionen, och även då Volvobolagens skola som de äger ihop med staden, alltså GTC då, Gothenburg Technical College. Där satt jag också i styrelsen ett antal år. Och den här intresset för utbildning, det finns kvar. Och nu har jag faktiskt möjligheten att sitta i Chalmers AB:s styrelse, vilket ger mig jättemycket energi. Jag hoppas att jag ger någonting tillbaka. Så där finns en väldigt stark, det finns ett väldigt starkt band för mig till Chalmers genom detta. Och sen när jag fick frågan av Björno för 2 år sedan om jag ville bli aktiv i Chalmerska ingenjörsföreningen, så kände jag att ja, det vill jag nog, för nu har jag möjligheten att ge tillbaka lite tid, så lite give back time. Det är det som jag känner att jag investerar i Chalmerska ingenjörsföreningen. Så här är lite min relation då med Chalmers och det som är kopplat till Chalmers. Om jag då går till SING eller Chalmerska ingenjörsföreningen, så har jag suttit som ordförande där i knappt 2 års tid. Och jag ser på den rollen som en väldigt ansvarsfull roll. Jag tycker det är ett ansvarsfullt åtagande vi alla har som jobbar ideellt i föreningen. Det är en stor förening, det är 12 000 medlemmar. Det är mycket. Och för dem har vi ett jätteansvar. Jag tycker att relationen med Chalmers skolan, eller Chalmers AB då, stiftelsen och kåren, är jätteviktig. Och jag tycker att vi har en väldigt god relation med alla tre parter här. Och Arne nämnde ju lite i början om relationen med studenterna. Det är ju våra kommande medlemmar. Så vi försöker använda kåren som en språngbräda att säkra att vi kan få in dem i föreningen. Och sen måste vi jobba med att hålla kvar dem. Det vi har lagt lite tid på under den här covid-perioden, det är dels sånt som Olof, när han var ordförande, var med och startade. Det var datadelningsavtalet och samarbetsavtalet. Så vi har ett nytt samarbetsavtal med Chalmers.
Vi har ett datadelningsavtal som är styrt väldigt mycket av GDPR. Vi har skapat lite andra, får jag kalla det, policies, typ integritetspolicy. Och vi behöver sådana saker i vår förening för att säkra att vi är en förening och inte en massa föreningar. Så vi behöver ordning och reda och struktur. Det tycker jag också att vi har idag. Sen ska vi jobba på det och säkra att den blir ännu bättre för framtiden. Tittar jag på jobbsposterna lite som har varit, så upplever jag att covid-19 det skapade lite tråkigheter i vårt umgänge. Brist på fysiska sammankomster, många saker på, för jag kallar det, Q-listan som vi inte kunde genomföra. Och ganska trögarbetat när man inte träffar människor. Men det är en hel del lärdomar. Jag tycker det vi gör just nu ikväll, det är en sån lärdom att vi kan umgås tvärs världen. Från Kalifornien med Janne till någon i Japan, tyckte jag att Arne sa till mig också. Det är väldigt tidigt i Japan, så jag vet inte om den individen som anmälde sig från Japan är inloggad eller nej. Men det finns många medlemmar som är med som inte finns i Sverige. De finns i Norge, Portugal, Tyskland, USA och Kanada. Tycker jag är jätteroligt. Fokusområden, medlemsutveckling, givetvis jätteviktigt. Vi behöver säkra att vi är en inkluderande förening över tid. Får vi medlemmar så måste vi också tillse att de får glädje och energi. Så medlemsnytta är jätteviktigt. Och vi har ju sagt att vi är inte en förening som erbjuder allt till alla, men något till alla ska vi ha. Vi behöver vara tidsenliga. Samhället förändras och vi behöver förändras med det. Därför behöver vi i kontinuitet, säger jag då, förändring och förnyelse. Och förändring och förnyelse är någonting jag tycker är bra. Men man ska aldrig glömma historien och var man kommer ifrån, för då kan man inte ändra sig rätt. Moderföreningen tycker jag har ett uppdrag, och det är att stötta lokalavdelningarna och andra undergrupper. Och också vara lite vallhund för att se till att vi inte spretar utan är en förening över tid. Och någonting som är viktigt i detta, det tror jag, är att vi får chans att prata med varandra och träffa varandra. För träffas vi, pratar vi, då löser vi problem. Träffas vi och pratar vi, då ser vi till att gå i samma riktning. Så styrning av helhet, jätteviktigt. Utöver detta med medlemmar så är kommunikation jätteviktigt tema och har alltid varit, vet jag. Och vi har vår tidning, vi har webben, vi har sociala medier etc. Och de här behöver vi vårda och värna över tid. Nu har vi haft lite strul. Både med resurser som ska jobba med det, men även tekniska problem under en tid som jag hoppas är utlösta nu. Men kommunikation ser jag som jätteviktigt. Här behöver vi bli betydligt bättre. Och vi behöver också bredda, tycker jag, engagemanget för oss som jobbar ideellt med det här. För att jobba ideellt innebär att du lägger tid av ditt liv på att få andra att få energi och glädje, och då måste man få ut energi och glädje av det ideella arbetet också. Och jag tror att vi kan kroka arm med fler, så att vi är fler som gör varandra bättre, om man säger så, och hjälper föreningen att bli ännu bättre. Sen en sak som jag gärna vill trycka på, det är att vi alla i Chalmerska Ingenjörsföreningen, vi är ju varumärkesambassadörer för Chalmers, så vi får aldrig glömma det. Jag tycker att det är jätteviktigt, och vi behöver leva och verka så som Chalmers lever och verkar. Annars är risken att vi fallerar även här och tappar som förening. Detta var lite kort Pauls relation med Chalmers och lite några tankar kring föreningen som sådan. Nu kommer jag till något som kanske är lite enklare för mig att prata om, för det är där jag är fostrad de sista 36 åren, och det är ju fordonsindustrin. Och det blir väldigt mycket fordonsindustrin i Västsverige. Jag tycker ju att fordonsindustrin är väldigt, väldigt spännande. Och alla borde vara intresserade, tycker jag, av det. Och varför då? Den har en jättepåverkan på samhället. Var man än är, om det är i städer eller på landsbygd, så finns det vägar och fordon. Och fordon, ja, det möjliggör för miljarder av människor att förflytta sig varje dag. Så fordon är
en jättenyttig tingest i världen. När det gäller affären eller det finansiella så är fordonsindustri också en jättestark driver av olika ekonomier runt om i världen. Och tittar man på Sverige då så är Volvobolagen jätteviktiga. Jag kommer till varför. Men tänker man stort och globalt då, så säljs det över 100 miljoner nya fordon varje år. 100 miljoner. Det finns fyra länder i världen där deras, ni får gärna mjuta ni som är på, där deras omsättning är mer än 10% av BNP. Och de länderna är Japan, Tyskland, Tjeckien och Sverige. Så igen, om ni tänker på hur Tyskland agerar mot sin fordonsindustri, så förstår ni också hur några av oss tycker att Sverige borde agera. Men fordonsindustrin är enormt viktig för Sverige. AB Volvo, Sveriges största företag när vi pratar om omsättning. Volvo Cars, Sveriges näst största företag när det gäller omsättning och Sveriges största företag när det gäller antalet anställda. Och skojar man lite och tar på sig en marknadsföringströja då, så kan man säga att cashpositionen hos Volvo Cars, den är lika stor som svenska guldreserven. Då har jag avrundat lite, men det marknadsförar det bra. Fortsätter jag lite då och ska vara tidsenlig, så ska vi tänka på hållbarhet. Och ungefär 20% av alla CO2-emissioner härrör sig från vägtransport eller fordon så här då, på ett eller annat sätt. Men fordonsindustrin är också en driver för teknikutveckling och är väldigt ofta i forefront när det gäller sådana saker och driver teknikutveckling i många områden. Kommer tillbaka lite till det. Det finns en fruktansvärt stark konkurrens inom fordonsindustrin, och det finns hur många varumärken som helst, och det poppar upp nya nästan varje dag tycker jag. Framförallt poppar upp nya i Asien och Kina. Men även i västvärlden kommer det nya småspelare som vill ta plats och ta mark. Så det är många som slåss om den affär. Och det ska man inte heller glömma att konkurrensen skapar driv och kraft om man orkar. Det finns ett antal globala trender som påverkar fordonsindustrin och som påverkar samhället. Urbanisering är ju ett sånt. Idag bor ju fler människor i städer än utanför städer. Vi har väldigt många sådana megastäder som växer runt om i världen. Och med det kommer ett antal problem. Luftkvalitet är ju en sån. Trafikolyckor är en annan. Vi människor är ju bortskämda. Vi vill ju inte spendera vår tid i sitta i trafikköer. Så detta med tid för pendling är jätteviktigt för gemene man. Och alla vill ju vara tidseffektiva och alla vill vara uppkopplade. Och det där är några trender som man måste kunna hantera i fordonsindustrin. Men det händer fler saker. Så här kan det ju se ut i trafiken idag. Så här såg det ju inte ut i trafiken för ett antal år sedan. Men på fler och fler ställen i världen så är det precis det här som händer. Tittar man på, när jag sa att det är en väldigt konkurrensutsatt industri. Så om man tänker sig det traditionella spelplanen för fordonsindustrin, så fanns det, om vi pratar om i premiumsegmentet, det fanns ett antal etablerade fordonstillverkare och runt om så fanns det ett antal större leverantörer. Så ser det inte ut idag. Utan idag är det är en helt annan spelplan. Vi har ett antal mass-market-spelare som vill ta plats i premiumsegmentet och utvecklar sig mot det. Detta för att kunna tjäna mer pengar. Vi har ett antal nya spelare som har kommit in. Vi har en massa techbolag som vill ta plats idag. Vi har leasingbolagen som stärker sig och vill ta större plats. Och sen har vi massa nya typer av mobilitybolag. Så att det är en helt annan värld idag än kanske bara för 10 år sedan. Och det driver en tuff industri där man behöver vara snabbfotad och kreativ. Man ser också när det gäller viss typ av teknik att det skapas nya, får jag kalla det, transportmoder.
Man går på flera ställen från att äga sin egna bil till typ bildelning eller som Volvo Cars jobbar med nu, att man prenumererar på en produkt istället för äger den eller leasar den. Och samtidigt med det så finns det på många ställen där man jobbar med självkörande fordon för att på något sätt underlätta mobiliteten eller göra det säkrare i trafiken. Och även här kommer det då in nya spelare som skapar stora affärer. Så det finns mer och mer pengar i den här affären som jag säger branschen vill på något sätt ta tag i. Så detta med en annan typ av transportmod måste man också kunna hantera. Sen tror jag att man kommer se i förändringen en annan typ av stakeholder som agerar. Och jämför man bilindustrin kanske med andra typer av transportsätt som tåg eller flyg så pratar vi kanske inte så mycket varumärke. Men det har ju hänt saker på varumärkssidan. En sån är ju, jag tycker man hör det rätt ofta nu, vi tar en Uber, säger man. Istället för att ta en taxi så tar man någonting som konkurrerar med den typen av bransch. Och det är ju ingen som säger, jag flög en Boeing 373 till USA, eller hur man nu uttrycker sig, utan man säger, jag flög med Lufthansa till. Så jag tror att man kan i framtiden få se någon form av stakeholderförändring här också. Och kopplat till det så händer ju lite saker. Det finns ju OEM-er som grupperar ihop sig och skapar gemensamma bolag. Det finns OEM-er som krokar arm med underleverantörer och skapar unika bolag som får ett fritt spelfält, om man säger. Så Zenuity var ju ett sånt som Volvo och Veoneer försökte driva framåt. Tyvärr misslyckades ju det. Och Zenuity övergick till ett helägt Volvo-dotterbolag som vi kallar Sensiact idag. Men jag tror att man kommer att se en förändring i världen framöver, och det finns skäl till det då. Sen finns det ju två saker till som man behöver prata lite om, och det är ju den fossilfria världen, och man pratar elektrifiering och bränsleceller. Jag gjorde några inklipp här, och de är från en 2 veckor gammal tidning som egentligen beskriver bilmässan i München som var från 2 veckor sedan. Vad var det för typ av fordon som presenterades där? I stort sett bara elektrifierade fordon och så en liten del på bränslecell. Men det finns ju de som driver bränslecellssidan väldigt starkt. Hyundai är en sådan. Toyota är en sådan. Och de av er som orkade följa OS nu i somras, ni såg säkert en hel del bränslecellsreklam. Men att alla vill ställa om från fossila drivlinor till eldrivlinor, det skapar ju också en annan typ av konkurrens och en annan typ av framtid och en annan typ av möjligheter. Så jag följer med spänning utvecklingen, måste jag säga. Och det finns ju sådana bolag då som Volvo Cars som har bestämt sig för att nej, vi går fullt ut elektrifierade för att vi har inte kraften och orken att jobba brett och vi vill vara snabba. Så jag är ganska stolt över att ha varit anställd av den arbetsgivaren som tar ett sådant väldigt tydligt grepp. Och bolaget var tidigt, nu är det fler som följer. Det var lite allmänt om bilindustrin. Nu går jag till min hemstad och det som hände där. Made by Göteborg. Denna bilden lanserade vi för 6 år sedan när vi lanserade vår nya XC90. Det var väldigt mycket fokus på staden Göteborg och vad staden Göteborg gör. Och staden Göteborg, om jag ska citera Martin Lundstedt då, för jag tycker att det är ett ganska bra citat. Han säger att Göteborg är ett globalt powerhouse för mobilitet. Och jag kan bli ganska imponerad när jag ser en bild typ den här. Detta är ju bara ett axplock av arbetsgivare som jobbar inom automotive eller mobilitetsbranschen i Göteborg. Och jag vågar påstå att Göteborg är ju norra Europas mobilitetscenter. Det finns ingen som kan slå det som denna staden kan erbjuda i form av kompetens och kapacitet när det gäller
mobilitet. Stark stad Göteborg. Regionen, ja, den är också jättestark, och för Sverige är den rätt imponerande. Bara till Volvo Cars så levererar leverantörer i Göteborgsregionen varor för mer än 10 miljarder per år. Det tycker jag också man ibland ska tänka på, hur stark och viktig fordonsindustrin är för Västsverige och hur starkt Västsverige och viktigt Västsverige då är för Sverige som sådant. En bild som jag tycker är rätt intressant, som faktiskt också visar på egentligen fordonsindustrins vikt i samhället. Det är denna bilden från, jag har stulit den från Business Region Göteborg. Och nu är det faktiskt så att de släppte en ny konjunkturrapport i Göteborg idag, så de här siffrorna är förändrade något. De är från maj, de ni ser. Men de nya siffrorna säger att Göteborg ligger på 6,9% arbetslöshet jämförelsevis med Stockholm på 7,5. Snittet Sverige 7,7 och Malmö 10,3. Då. Men Göteborgsregionen förbättrar ju situationen för Sverige avsevärt mycket. Och någon gång 2015 så blev situationen i Göteborg bättre än i Stockholm, och det berodde på fordonsindustrin, att båda Volvobolagen med de som Volvobolagen jobbar med började anställa rätt mycket mer medarbetare. Och då har vi Volvo och Volvo Cars växt under den tiden. Ta lite mer Volvo Cars-relaterade saker, så tycker jag att man kan faktiskt skrävla lite med detta. Det är faktiskt Sveriges största privata arbetsgivare. Volvo Cars har 40 000 anställda globalt, lite mindre nu. Och strax under 25 000 i Sverige. Jag är ju jävig, det förstår ni ju. Men jag tycker att jag med kraft kan säga att Volvo Cars leder utvecklingen mot ett fossilfritt samhälle här. Där en av delmålen är att kunna sälja 50% elbilar 2025. Men jag tycker också att Volvo alltid har drivit utvecklingen inom trafiksäkerhet. Så Volvo är för mig safety, även om andra vill lägga den rubriken på sig också. Under Ford-ägandet 2007 så lanserades en vision 2020 som sa att ingen människa ska bli allvarligt skadad eller dö i en ny Volvo 2020. Nu har vi ju passerat 2020, men Volvo Cars behöver ändå förstärka arbetet och driva trafiksäkerhetssidan, och det gör man genom exempelvis hastighetsbegränsningar i alla fordon från i år, vilket när det lanserades skapade väldigt mycket negativa rubriker, säger jag, runt om i världen. Det intressanta är, nu följer alla efter. Alla lägger in någon form av hastighetsbegränsning, för man behöver inte kunna köra i 220 km i timmen eller något sånt där. Och 2022 så kommer man in med ett antal sensorer för förarbeteende, vilket ska hjälpa också trafiksäkerhet. Så detta med säkerhet, ja, det sitter i ryggraden på alla Volvoiter, vågar jag påstå. Och har alltid gjort. När det gäller Sverige som sådant så bidrar Volvo Cars till att stärka sysselsättningen. Man handlar för ungefär 30 miljarder kronor i Sverige per år. Bolaget säljer någonstans runt 70 000 fordon i Sverige. Det ger 8 000 jobb i Volvohandeln. Och så erbjuder Volvo Cars i detta fallet instegsarbeten för utsatta i gruppen till en stor del, en mängd personer. Och sen investeras det i anläggningarna rätt kopiöst också, måste jag säga. Denna siffra säger 7-9 miljarder per år. Ibland är det lite mer, ibland kanske det är lite mindre. Men det är ett starkt bidrag till det svenska samhället. Och ibland upplever man väl som jävig och västsvensk då, att Stockholm, som man ibland tror är huvudstad för Mälardalen, glömmer Västsverige och vad Västsverige gör för Sverige. Om jag går tillbaka till Volvo Cars lite mer då och pratar om utvecklingen och den resan som Volvo har gjort nu under de här åren, så har ju Volvo Cars haft tre distinkta eran, kan man väl säga, under tre ägare. Det är AB Volvo från starten 1927, det är Ford från 1999, och sen köpte ju Geely Holdings 2010 då. Och jag tillhör ju de som har varit och arbetat för Volvo Cars under alla dessa ägare, och det har varit lite olika
kulturer och utmaningar kan man väl säga. Men en sak som är lite spännande som man ibland glömmer om man tänker på vad som händer i fordonsindustrin idag, det är att när Ford köpte Volvo Cars så investerade Ford väldigt mycket i IT-bolag och i eftermarknadsbolag. Därför att dåvarande ledning, de trodde starkt på digitalisering och kundlojalitet via eftermarknaden. Och det är precis det fordonsindustrin jobbar med idag. Men sen kom IT-kraschen och sen efter IT-kraschen kom Lehman Brothers. Så det drabbade ju Ford ganska rejält. Så man var rätt i tanken men fel i tid. Vi lärde väl oss en del av det. Men där vi aldrig riktigt kom loss under vare sig AB Volvo eller Ford, det var ju volymökning, utan vi var ett 400 000 bolag, sålde någonstans runt 400 000 bilar per år, och mycket av det var ju kopplat till kanske brist på produkt, och produkt är allting inom fordonsindustrin. Man måste kunna erbjuda något som kunderna vill ha, och man får inte kompromissa för mycket, för då blir det inte bra. Så när Geely köpte Volvo Cars 2010 så skojade vi lite och sa att då var vi i diket. Vi hade tappat självförtroende. Det var jobbigt att leva i den här försäljningsprocessen som Ford hade, även om Ford investerade rätt rejält i Volvo under den tiden och lät oss jobba med teknikutveckling som idag finns i våra nya produkter. Men vi hade ett stort finansiellt gap mot våra konkurrenter. Vi hade väldigt föråldrade produkter och vi hade ett varumärke som inte var tillräckligt tydligt eller tillräckligt skarpt. Så 2010 så byggde Volvo Cars en 10-årsstrategi. Vi delade upp den i tre delar och vi sa att det vi måste börja med är att skapa tydlighet i varumärket. Och sen är det att investera i produkten. Att på något sätt skapa ett globalt bolag, det vill säga vi hade en pitch som sa vi ska bygga där vi säljer och vi ska köpa där vi bygger. Så vi pratade väldigt mycket om att skapa en global manufacturing men också en global oberoende organisation. Och detta jobbade vi väldigt starkt med de första åren för att gå in i nästa mod som vi sa new take on premium. Där handlade det om tillväxt. Det handlade om att stärka varumärket så vi kunde ta mer betalt och på så sätt förbättra lönsamheten. Och sen förbereda oss för förändringen i fordonsindustrin som vi visste skulle komma. Och då var det främst fyra saker som drev oss. Det var självkörande fordon, det var elektrifiering, det var digitalisering och det var nya typer av försäljning eller ägande. Jag kommer tillbaka lite till det. Och här tycker jag då, igen ett visst mått av jäv, att vi har lyckats ganska bra. För att ta oss in i den tredje delen i den här strategin då, som vi kallade för Win the Next Phase of Mobility. Där skulle vi på något sätt bekräfta de här disruptiva krafterna som vi jagade. Vi sa också att vi måste utmana oss själva med extrema mål, men vi får aldrig glömma vilka vi är eller vilka värden vi står för eller vår historia. Och som ett litet bolag då, om man jämför med våra konkurrenter, så sa vi kan inte göra allting själva. Så låt oss kroka arm med andra som också är snabbfotade så att vi kan hjälpa varandra och bli bättre. Detta var strategin som vi skapade 2010 och sen följde under en 10-årsperiod faktiskt. Jag tyckte vi tickade av det här ganska bra. Och pratar man lite då om hela fordonsindustrin och de förändringsdrivarna som finns där, så är det elektrifiering. Det är digitalisering där vi pratar om att kunna vara uppkopplad också. Det är självkörande fordon och i Volvos fall så handlar det ju väldigt mycket om säkerhet. Och sen är det nu mobility. Det kan vara allt ifrån hur man säljer ett fordon till hur man nyttjar ett fordon och vilka tjänster man erbjuder där. Och tar man elektrifieringen, den var viktig för oss för vi kände att någonstans i våra värdegrund så har vi detta med hållbarhet och då måste vi göra ett rejält krafttag för att säkra att vi blir starka och hållbara över tid.
När det gäller uppkoppling och digitalisering så är det ju drivet väldigt mycket av samhället. Men här finns det också affärsidéer och affärsmöjligheter som man kan hantera. Och sen när vi kommer till självkörande fordon, där kanske alla gick ut lite för kraftfullt när det gäller timing och trodde att man skulle kunna sova upp till Stockholm i någon form av självkörande fordon och konkurrera med tågen redan 2025. Där är vi nog inte riktigt. Men det finns ju idag teknik som hjälper oss, bland annat med trafiksäkerhet, säger jag. Och mer kommer, så att det är ett väldigt viktigt område för oss. Och sen när det gäller ny mobilitet då, i dagsläget från ett Volvo-perspektiv men även från andra OEM:er, så vill man ju på något sätt komma åt kunddata och ha en direkt relation med slutkunden. Kunddata idag och kundrelationen, den ägs ju av återförsäljarnätverken. Och vi vill komma åt begagnad affären runt om i världen på ett annat sätt än vad den kanske har skötts innan. Nu är Sverige ett starkt undantag, för här är man fantastiskt duktig på begagnad affären, men det är inte alla säljbolag runt om i världen. Och sen vill man väl komma åt det värdet som leasebolagen står för också idag. Därför kan man erbjuda någonting annat, exempelvis en prenumeration. Och tittar man på Volvo Cars idag då, så är det en liten företagskonstellation som består av Volvo personvagnar, men som också har tre ganska starka affärer idag. Care by Volvo är en sån, det är ju prenumerationstjänsten. M är en sån, och M är utvecklingen av Sunfleet. Vi har ju faktiskt 20 års erfarenhet av car sharing. Och sen har vi börjat med online sales, där man faktiskt kan köpa sin produkt på nätet idag, direkt från Volvo Cars. Gamla Zenuity är då Sensiakt, ett dotterbolag som vi är 100% ägare av. Sen har vi två stycken strategiska partners. Det är Polestar, där vi är 50% ägare, och det är Lynk & Co, ett Geely Auto-varumärke då, som vi äger 30%. Vi säger att det är väldigt svårt att inte säga vi när man har varit 37 år på bolaget. Men detta är Volvo Cars idag. Och egentligen så är Volvo Cars det som vi ville för 10 år sedan, och den ambition vi hade. Och tittar man lite på vad som har hänt i affären då, så tog jag två stycken bilder från 2020. Jag kan kommentera lite halvåret 2021, men vi slog inte försäljningsrekord i fjol. Vi tappade lite i volym, men vi sålde ändå, trots att det var ett pandemiår, 660 000 bilar lite norr om. Bolaget plockade bort lite medarbetare, så man landade någonstans 39 000 vid årsskiftet. Omsättning 263 miljarder. Och ett ganska bra resultat på 8,5 miljard EBIT då. Och tittar man på marknadsutveckling när det gällde försäljning, så igen så vill jag understryka det var ett pandemiår. Länder var stängda, likväl så ökade vi försäljningen i Kina och USA. Det var Europa där det stora tappet fanns, och främst då i södra Europa. Och annars runt om i världen, det kan man ju också vara marketer lite då, skoja lite så här, det var vi flat year och vi. Tittar man då på 2021, så började det med en kraftig tillökning i volym och omsättning. Men sen kom den här halvledarproblematiken. Ni får jättegärna mjuta om ni är på. Och halvledarproblematiken, den stör just nu hela industriella sidan. Så volymmässigt, så ska jag citera min gamle chef, vi säljer de bilarna vi tillverkar väldigt lätt. Tyvärr är ledtiderna ganska långa, men vi försöker göra någonting där. När det gäller Volvo Cars då, så kanske ni i framtiden kommer få se Freedom to Move in a Personal, Sustainable and Safe Way. Det är någonting som det är ett syfte som vi har med bolaget. Vi vill kunna erbjuda en personlig mobilitet, om jag får kalla det så, som är hållbar och säker.
Så personal, sustainable och safe, det är tre väldigt starka ledord som driver företagets utveckling just nu. Och tittar jag på vart är bolaget på väg eller vad har man lyckats uppnå so far 2021, så kan vi säga så här att sälja elektrifierade fordon tycker jag vi gör väldigt bra. Så 25% av sålda volymen, det är elbilar eller hybrider. Vi har ihop med våra syskon i Geely-koncernen skapat ett nytt bolag som heter Aurobay. Det gäller alla fossildrivlinor då, som man plockar ut från alla bolag och skapar ett fossildrivlinebolag som ska serva hela Geely Holdings palett av varumärken. Volvo Cars har ingått ett partnerskap med Northvolt för att säkra batterikompetens och kapacitet över tid. Och sen läser ni säkert i media om IPO:n och den utvärderingen, den fortsätter. Och detta är tredje gången gillt och personligen så hoppas jag att det går vägen för bolaget. Men jag tror att det är bra. Tittar man på långsiktiga mål då 2025 och längre bort så har vi sagt att 2025 så vill vi ha 5 miljoner direkta kunder som har gjort affär med Volvo Cars och inte med återförsäljarnätverket. Så fokus är väldigt mycket på direct customer relationships då. 2025 ska hälften av försäljningen vara elbilar. Och 2030 så ska 100% vara fully electric. 2025 sa vi också då att 30% av alla fordon ska ha highway pilot för att hjälpa igen med trafiksäkerhet och convenience kan man väl säga. Och vi ska också vara klimatneutrala 2040. Sen behöver bolaget satsa på kraftig tillväxt och med det tjäna pengar som kan återinvesteras så att man är en stark spelare över tid. Och jag tror att förutsättningarna för Volvo Cars att lyckas är jättestora. Man är på väg och man har visat det tycker jag med en hel del proof points då. Där stannar jag lite Volvo Cars, så nu ska ni få en annan liten teaser då. Och jag tänkte prata lite med er om något som heter World of Volvo. Och vad är det då? Ja, det är tanken på att vi ska skapa en arena för varumärket Volvo. Och om ni tänker på Volvobolagen så är det ju faktiskt två bolag som äger samma varumärke, 50-50 ägt. Vilket är ganska ovanligt och jag måste säga att jag vet inget annat varumärke som är samägt på detta sätt. Jag vet många varumärken där man licensierar ut varumärket, men samägt 50-50 och detta har vi haft i 20 års tid sedan AB Volvo sålde Volvo Cars till Ford då. Man har försökt att säkra varumärket så att man inte glider ifrån varandra. Man har haft ett antal plattformar. En sån var ju Volvo Ocean Race. Nu har ju Volvobolagen gått ut, går ur Volvo Ocean Race och då behöver vi ha något annat. Men Volvobolagen som sådant då, det är ju två ganska olika bolag. I dagsläget ett privatägt bolag och ett listat bolag. Volvo Cars kanske är ett listat bolag imorgon, men det är också fortfarande väldigt olikt AB Volvo. AB Volvo har ett antal produktbolag och Volvo Cars har en produkt som kallas för ett enproduktsbolag. Men de här två måste ju kunna säkra utvecklingen och vårdandet av varumärket över tid länge. Och då, när jag säger länge så pratar jag för all framtid. Och då kom vi på det att museet måste flytta. Vi har ett Volvo-museum i Göteborg. Det behöver flytta för att AB Volvo har sålt de anläggningarna där museet finns. Volvo Cars har ett varumärkescentra som ligger inne på Torslandafabrikens område. Det vill säga att ingen kan komma dit utan att man som värd då plockar in en gäst. Det är väldigt otillgängligt. Och vi måste ha någon form av varumärkesplattform, vilket vi inte har idag. Och sen finns det ytterligare en kommentar i bakgrunden till det vi gör just nu. Och det är att Göteborg huserar ju faktiskt Sveriges två största bolag. Men Volvo tar inte riktigt den platsen i samhället som man kanske förväntar sig. Så vi har sagt att vi vill göra det. Vi vill göra ett avtryck. Så vi har ett uppdrag och ett uppdrag är att skapa ett varumärkescenter.
för varumärket Volvo och dess produkter. Vi vill skapa, alla pratar om landmarks eller ikoniska byggnader, men vi vill göra någonting i Göteborg som markerar att Volvo finns i Göteborg. Och vi vill skapa en samlingsplats. En mötesplats är någonting annat, utan vi vill att folk ska samlas här, vara här, hänga här. Men det ska vara en plats där man kan få uppleva Volvos varumärke och produkter, dess historia, nutid och morgondag. Och vi vill också ha det till någon form av varumärkeskulturskola, eller vad ska jag kalla det för. Detta ska då ge ett antal saker. Det ska dels ge att vi håller ihop varumärket, men det ska stärka Volvobolagens position och inflytande och på något sätt spegla vilka de bolagen är i samhället. Vi ska nyttja det för employer branding. Vi behöver ju medarbetare imorgon då. Det ska bidra till att vi är ett väldigt eftersaktat varumärke, så ska det hjälpa oss med vår affär då. Och just nu så är vi i den vevan att vi har faktiskt, vi håller på att bygga en byggnad som ska innehålla ett antal saker, och vi har köpt två tomter av Liseberg. Så vi håller på att anlägga någonting nu i Saabs gamla förråd, om jag ska skoja till det lite, så fordonsindustrin går igen. Växellådsfabriken finns ju inte längre, men och de två förråden finns inte längre, för att vi håller faktiskt på att anlägga någonting annat där. Men vi sa att vi behöver ha någon form av byggnad som huserar allting vi vill erbjuda. Och ska det vara en ikonisk byggnad, så behöver vi på något sätt ha en ikonisk design. Och vi valde i en liten designtävling en dansk arkitekt som heter Henning Larsen. Och deras pitch då, när de gjorde sin arkitektpitch, det var allemansrätten. Och vi tyckte att allemansrätten passar så bra till detta som vi vill erbjuda staden Göteborg och medborgarna i staden och turisterna som kommer till staden eller besökarna som kommer till staden. Så allemansrätten var väl ett ord som hjälper oss till det när vi pratar om samlingsplats. Och arkitektens vision, det var då att skapa en ikonisk byggnad som samlar folk, som driver en premiumupplevelse, men som också driver vårt varumärke och hållbarhetsaspekten i det hela. Så detta är vad jag hoppas att ni kommer få uppleva om några år när allting är färdigt. Just nu då så har vi faktiskt en byggnationssajt där saker och ting händer, och tittar ni på de här fotorna så ser ni längst upp till vänster så såg det ut i december och januari. Tittar ni ner till vänster så såg det ut så i februari, mars, för att det är upp till höger visualisera hur det var i april. Och nu då i hösten 2021, då håller vi faktiskt på att resa väggar, för att grunden är redan klar. Så det händer en hel del saker med den här anläggningen. Vill man titta på lite packningsmodeller, hur skulle det kunna se ut rent visuellt? Nu blir det ju väldigt mycket byggnad, för det som är inne i byggnaden kan jag inte riktigt visa ännu. Men byggnaden skulle kunna se ut så här och förhoppningsvis vara inbjudande för de som kommer förbi eller vill vara där. Det skulle kunna se ut så här vid en entré. Och vad vi gör är faktiskt att vi bygger på ett parkeringshus, att Lisebergs huvudparkeringshus ligger i bottenplan på den här anläggningen. Så att alla besökare till Liseberg förhoppningsvis kommer att behöva komma in i det vi kallar för World of Volvo, då vårt varumärkescentra. Så här skulle det kunna se ut norrifrån. Och så här skulle det kunna se ut söderifrån. Jag vet att det är lite lagg mellan bilderna när jag visar dem. Och så här skulle det kunna se ut från leden. Man ser den när man kör förbi, eller när man kommer på riksväg 40. Och så här skulle hela södra delen av Lisebergs område kunna se ut när Liseberg har fått sitt nya hotell byggt, när vattenparken är byggd och när World of Volvo är byggt söderut. Så att det kommer att bidra till en utveckling av denna stadsdelen ganska starkt, är vi övertygade om.
Och ska jag bara ta lite kort, var står vi här nu då? Jo, vi har faktiskt skapat ett bolag som är 50-50 ägt mellan AB Volvo och Volvo Cars. Vi har tillsatt en liten styrelse och det såg jag stod i inbjudan till kvällen. Jag jobbar som arbetande styrelseordförande i det bolaget just nu. Och den bemanning som vi har i bolaget, det är merpart är Volvo-medarbetare från våra bolag och så köper vi in lite resurser också. Men det är en bolagsgrupp av tre bolag som vi skapade. Byggnaden, där har vi en arkitekt vald, vilket är Henning Larsson som jag sa tidigare. Vi har en godkänd detaljplan, vi bygger ju som ni såg på bilderna. Och vi har faktiskt valt en lokal entreprenör, det är BRA. BRA Bygg AB, tycker det är roligt att hjälpa de som är nära oss lokalt. Bygglov är beviljat givetvis. Grundarbetet och byggnationen av P-huset pågår. Hade vi några överraskningar i detta? Ja, det är ju Göteborg. Så trots alla markprover då så fick vi tag på kvicklera, arsenik och grundvattennivåer som inte alls var så som vi trodde de skulle vara enligt våra mätningar. Men som goda chalmerister och ingenjörer så har vi ju löst det också. Och det senaste som har hänt nu då som ni kanske såg på bilderna, det är att vi har också installerat ett antal betongkomplex som en skyddsmur mot järnvägen då. Med ganska tung vikt om man får uttrycka det så. Och vad händer nu framöver utöver bygget då? Är det att vi populerar just nu innan mätet med utställningar och programmering som vi kallar det. För vi vill att detta ska vara ett levande, en levande anläggning där man ska kunna komma och besöka flera gånger på ett år och få uppleva nya saker. Vi kände att vi är väl ganska bra på att skapa en bilutställning eller någon form av fordonsutställning, men det är ju inte det vi vill ha, utan vi vill ha någonting mer, så att vi tog faktiskt i början hjälp av en amerikansk leverantör. Men de hade väldigt svårt att förstå våra grundvärden och var vi kommer ifrån, så att vi skickade av dem och gör allting i egen regi. Och sen tillbaka till det jag kanske har pratat om några gånger. Det finns faktiskt ytterligare en sak här som vi jobbar med ihop med staden om, och det är kunna möjliggöra att hela besöksområdet från Gamla Ullevi ner till Almedalsmotet blir ett fossilfritt område. Och där har vi både kunskap och kompetens och produkter som vi tänkte faktiskt hjälpa staden med det. Och just nu pågår ett stort arbete i staden om Green City Zones. Så där är detta området en del av det. Med det så kommer jag faktiskt att sluta prata. Och nu är det Q&A som Arne styr, som jag skrev lite i bilden här. Och jag tror att min röst behöver vila lite. Så Arne, jag lämnar över till dig. Ja, tack Paul. Fantastiskt.